Åke Svanstedt, han visar upp en riktigt fin debutant i nummer 11 TP Emily, ett treårigt sto efter Dream Vacation. Det här var fint. Ja, fin sort där, hon tränar bra inför det här också. Och efter start så bara laddar du framåt, var det givet på förhand att du skulle köra offensivt? Ja, de brukar ju ofta öppna väldigt sakta de här loppen och hon är ju startsnabb och säker, så det är väl just att hon är säker på benen så man kan köra så där då. Så här tidigt, hon har bara gjort en start i karriären, hennes främsta egenskap så här långt? Jag tycker hon har gjort allt rätt i träningen, hon sköter sig alltid. Hur ser den framtida matchningen ut för henne? Ja, det har jag inte funderat så mycket på, det får vi se då. Du vet om att det går ett ganska stort lopp här den 29 juni på Färjestadstravet, E3-final för Stona? Ja, en bit dit. Men är det en sån här som kan tillhöra dem bättre, tror du? Ja, det får man se hur hon utvecklas, men det känns som kapaciteten finns i alla fall, det tror jag. Vi har sett en hel del fina hingstar här idag som har visat upp sig. Dream Vacation, din erfarenhet av honom? Ja, det är blandat. Och det här är en fin individ, lugn och snäll. Och annars är det många som är lite hetsiga efter honom, men de som håller sig skinnet, de är bra. Har du någon favorithingst? En favorithingst? Ja, men han har ju slutat nu, Ralf Palermo. Nej, ingen speciell. Jag tycker det är ganska jämnt bland hingstarna. Det är väl egentligen ingen riktig topp. Stort grattis till det här. Tack.